Vad är dina bästa tips för att göra bättre affärer via nätet? Dels är det att arbeta med sociala medier. Jag har jobbat väldigt mycket med sociala medier tidigare i resebranschen. Och det kan man göra på flera sätt. Dels kan man använda och jobba med bloggar för att få en bättre kommunikation med sina läsare och helt enkelt marknadsföra sina produkter bättre. Dels kan man också arbeta mycket med hur man använder sociala medier i kundtjänst. Att man kan använda Skype, man kan använda chatt, man kan använda e-post. Man behöver inte låsa sig till att enbart använda telefon. Någonting annat man också kan jobba med sociala medier, det är att se till att ta med dem. Ta in bloggar i ens eget material, se till att det enkelt går att använda ens eget material i bloggar. Se till att bloggar kan använda ens bilder eller ens texter eller till exempel själva lansera ens erbjudande och promota det i sina bloggar utan att det ska vara några problem. Ja, ett konkret exempel är, jag har varit med och lanserat Travelstart i väldigt många länder. När jag startade så fanns vi bara i Sverige och i Danmark, nu när jag slutat så är det 16 länder. Och vi har helt enkelt använt våra bloggar till att marknadsföra oss själva. Våra bloggar, vi har inte gått ut med några direkta kampanjer. Vi har inte haft några stora billboards-kampanjer som många andra resebyråer har. Utan vi har startat en blogg, vi har sett till att få in många skribenter där. Och sen så har vi helt enkelt gjort Travelstart till någonting som verkligen bara syns på nätet. För att vi är en e-handelsbyrå. Och för oss är det ganska poänglöst att promota oss själva i papperstidningar. Hur ska du ta med den kunskapen nu och använda den för dina kunder på Good Old? Jag ska helt enkelt hjälpa kunderna att se att internet eller bloggar, man behöver inte bara ha en blogg utan man kan använda internet och sociala medier i så många delar av sin försäljning. Man kan använda bloggar på landningssidor, man kan använda det bland sökresultat, man kan använda det i sin kundtjänst. Sociala medier är inte bara någonting som behöver hänga ihop med just bloggar och fritidsnöjen utan det kan genomsyra hela försäljningen. Varför ska företag satsa på sociala medier och bloggar till exempel? Jo, framförallt för små företag är det väldigt bra för det är väldigt kostnadseffektivt, det är väldigt billigt. Men också så är det väldigt enkelt. Man behöver inga tekniska kunskaper för att kunna starta en blogg. Man behöver inga tekniska kunskaper för att kunna ha Skype i kundtjänst. Så att vilket företag som helst som har låg budget kan använda sociala medier. Man behöver inte vara ett multinationellt företag för att använda sig av det.